E2. Ladda! Ja, vi skjuter vapengrupp B precisioner idag. Nu är de inne på den andra serien. Färdiga. In. Det är en öppen klapp som skjuts av det bakom och spärrar. Man skjuter med rotkaliviga vapen. Det innebär att man har allt från kaliber 32 till kaliber 45, alltså ungefär 8 mm upp till 11,4. Men vanligast är kaliber 32. Vi ser exempel på här. Upphör! Patron nu. Proppa och lägg ner vapen. Visitation och markering. Så tar du mig in. Nu ska titta lite noggrann här på det här. Det finns fest. Kommer det markörer här och skriver ner. Tolka den där sjuan där. Ja. Ja, vi ser hur tolkning går till. Ja, man är en tolk. Ja, jag anser den är ute. Ja, då var det lite svart emellan. Tavla att sätta in. Det är en ny spegel som det heter. Så trycker man på knappen och så ser jag till själv. Ja, då är vi framme vid finalen i precision vapengrupp B och det har precis startat första tävlingsserien. Ja, vi kan kolla in de tre första banorna lite grann här. Vi har på ett första plats Per Anders Lander, Säffle Pistolskytteklubb, Christer Stenqvist, Åtuna, Josefin Törnqvist, Sinkruvan, Thomas Dahlberg, Atlas Copco, Axel Martinsson, där, FK Borås,
Jens och Connor, Atlas Copco, det är de vi har oss närmast där. Vi kan ju ta en liten snabb titt på hur det ser ut, banorna. Anders. Christer. Josefin. Thomas Dahlberg. Eld upphör. Vad tror du, pappa vatten? Vi visste det. Axel Martinsson. 10 10 9 9. Kyss, 10 10 10 9. Är det ett kryss eller en tia? Ja, jag bedömer den som är ute. Vad sa du? Jag bedömer den som inte ett kryss. Nej. Ja. Kryss, kryss, tio, tio. Kryss, kryss, tio. Nej, åtta. 8, 40, 48. Kryss, 10, 9, 9. 9, 9, 9, 10, 10, 9, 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
Kryss, kryss, 10, 10, 9. Kryss, kryss, 10, 10, 9, 49. Ja, då laddar skyttarna inför den andra serien. Tio, nio, åtta.
kryss, 10, 9, 8, 47. Kryss, 10, 9, 9. Kryss, 10, 9, 9. 48. Och skiva. Den där kan vi inte avgöra utan 12 skiva. Nej. 10, 9, 9, 8, 4, 6, 10, 9, 9, 8, 6. Kryss 10, 10, 9, 8. Kryss 10, 10, 9, 8. 77. Kryss 10. Kryss 10. Nio. Det är 38 VC. Ja, skit i det. Då är det lite för jävla på mig. Ja, den... Så du, ah, jag bedömer in den. Den är precis så att den tangerar lite. Kryss. 10. 10. 10. 10. 10. 10. 9. 9. Har hon fått en spegel? Ja. 79. Ja, varsågod. Vi fick nu spegel. Ja, varsågod. Tack. Ladda. En.
3, kryss, 2, 9. Kryss, 6, kryss, kryss, 9, 9. 48. Du kan bara till kryss 10, 10. Är det första? Kryss 10, 10. Kryss 10, 10. 10 och 9. Jag ska se om det är den också. Har du tolken på det? Ja. Kryss 10, 10, 10. Och 32 tolk. Jag tror det var lite. Ja. Kryss 10 10 10 9. Yes. 49. Kryss 10. Kryss 10. 9 9 8. 9 9 8 76. Kryss 10 10. Kryss 10 10. 9 9. 9 9 48. Kryss 10 10 9 8 8 9 8 47. Good. 10 4 9. Ja. 46. Ja, spänningen är olidlig. Nu väntar alla på att få ett slutresultat från sekretariatet. Nu har vi räkning på honom också, jag vet inte. Men vi har en vinnare. Christer Stenqvist. Men vi har en spännande uppgörelse mellan Jesper och Per Anders om silver och brons. Så skjuterna sitter stilla här tills dess att vi har avrum där. El! Titta på Per Anders tavla först.
och en åtta i sista. Då kan vi se på den andra tavlan. Vad har han? Där hittar vi den. Det var svårt att se. Upphör! Jag kommer att poppa av nu. Mäckra och märkra. Nu kommer jag sett. I kameran är en 48. Kryss, kryss. 10, 10, 8. Då har vi ett resultat på Per Anders. 48 poäng. Det kommer två stycken nu. Kryss, 10. 9, 9, 9, 77. Då har vi en silvermedaljör också. Det här är då alltså de förutsättningar som kommer att gälla. Och det får vi se hur långt vi behöver använda dem. Lägg märke till den luriga som kommer i mitten där. Mm. Det är en liten jävelhet, ja. Fem vill jag ha Lars Hammarlund. På bana 6 vill jag ha Christer Hellström. Bana 7 Roger Norén. Bana 8 Anders Eriksson. Bana 9 Rune Gustafsson. Och bana 10 Christian Johansson. Välkomna. Vi har alla på plats. Strålande, strålande, strålande. Kommer det gå till som följer att ni kommer få tre visningar av 5 sekunder. Det ni ser framför er kommer visas 2 gånger. Mellanmålet 1 gång. Det är direktutslagning. Max 1 träff per fjur. Riktning tillåten och stödhand. Stående med stödhand. Riktning tillåten, max 1 träff per figur, 5 sekunder för visning, 3 visningar totalt. Har skyttarna frågor? Ladda. Färdiga. Då har vi
2 på 5 och 2 på 4 va? Ja, då ska vi fortsätta här. 5 och 2 på 4. Ja. Så att Anders Eriksson och Christian Johansson fortsätter skjuta om bronset. Och Christer Hellström och Dagen Norén fortsätter skjuta om guld och silver. Tack för din omgång 2. Christer, Roger, Anders och Christian. Den här gången 3 visningar, 4 sekunder, 2 händer, riktning tillåten, max 1 träff per bil. Har skyttarna några frågor? Ladda. Färdiga. Vinnare av bronspengen var Anders Eriksson. Silvermedaljör, Roger Norén. Och sen nästa är Christer Hellström. Jag lämnar ordet till Mike Innestig från förbundet. Varsågod. Tack! Jag är då, Mike Lynch heter jag. Jag är förbundsstyrelsens ordförande i förbundet och har haft nöjet under hela dagen idag att vara med på den här tävlingen. Tyvärr kunde jag privata skäl inte komma förrän i morse, men det har varit jättekul att se er här. Alla glada skyttar och alla bra arrangörer. Jag ska inte vara så långrandig nu, för jag vet att många av er vill hem och ni som vill ha medaljer ska få dem så fort som möjligt. Men jag tänkte ändå bara säga ett par saker som har att göra med vad förbundet håller på med just nu. Vi sysslar nämligen väldigt mycket med frågor som har att göra med så att säga skyttets överlevnad och framtid. Och det ser faktiskt lite ljusare ut nu än vad det har gjort på väldigt, väldigt länge. Vi har visst en del trassel som har kommit i form av vapendirektiv från EU och sånt här. De påverkar oss väldigt lite i pistolskyddsförbundets ram. Kan påverka andra organisationer mer, men överlag tror jag att det där kommer att lösa sig. Vad som vi däremot just nu jobbar med då, tillsammans med jägarna och andra, det är den kommitté, den vapenlagsutredning som nu pågår, som ska redovisas i maj nästa år om jag minns rätt. Och där har man för första gången på åtminstone 30 år en hel massa förslag på liberaliseringar av skyttets förutsättningar. Alltså man gör det enklare för legalt, laglydigt pistolskytte och andra former av tävlingsskytte att fungera. Och det här... Vi ska inte ropa hej för tidigt. Jag förstår att det här är goda nyheter, men det är en utredning som sagt. Den ska ju då komma fram till förslag, och det handlar om till exempel att man vill ta bort från politiskt håll då, vill man ta bort 5-årslicenserna för enhandsvapen, man vill liberalisera en del annat, man funderar på det här med vapengarderob och sånt. Och allt det här har ju tillkommit därför att vi från skytterörelsens sida har satt ett väldigt stort tryck på politiker och partier som nu i många fall faktiskt har omfattat våra uppfattningar om det här. Inte minst kanske därför att de har förstått efter många år att det inte är våra vapen och inte heller våra medlemmar som är ute och skjuter på kvällar och gator och torg i våra storstäders förortsområden. Och det här innebär nu att vi har en chans, för första gången så länge jag har varit engagerad i förbundet, vilket är några år vid det här laget, att få en bättre vapenlagstiftning för våra laglydiga skyttar och vår legala tävlingsverksamhet.
Det är väldigt roligt. Så att vi har, jag och kansliet med generalsekreterare Nils Anders här och övriga föreningar som ingår i jakt- och skytterörelsen har nu en väldigt positiv trend i politiken så att säga. Vi har däremot aktörer inom vissa myndigheter som inte gillar det här. Och det är därför jag säger att vi ska vara lite försiktiga med att hurra för mycket, därför att vi vet inte vart det här tar vägen. Men förutsättningar för en bättre lagstiftning överlag vad gäller skytte och tävlingsverksamhet och skytterörelsen och jakten för den delen också är bättre nu än vad de har varit på väldigt, väldigt lång tid. Och det är väldigt kul att vara med i den processen så att säga. Vi jobbar hårt med det nu på kansliet och på mer tillsammans med de övriga förbundet. Så, med de orden som jag förhoppas var lite positiva i alla fall, så ska vi övergå till prisutdelningen. Ja, tack! Vi kan få tacka Putin lite för det. Då ska vi börja med Bana B då. Vinnare av bronsmedalj, tredje plats, Jesper G. Persson från Lund. Anders Lander från Säffle. Svensk mästare 2023, Christer Stenqvist från Håtunna. Stefan Berntsson och Karl Larsson. Axel Martinsson och Åke Nordin. Med Niklas Blomgren, Anders Eklund och Patrik Steffens. Hoppa jämfota nu allihopa. Hej. Tackar.
Ja, det är bra träning, Steffens. Det är noga det här. Nej, och då har vi Fält avhoppet. Vinnare av bronspengen, Anders Eriksson Mölndal. Vinnar silvermedalj, Roger Norén Sandviken. Och efter ännu en rapplande särskjutning, svensk mästare 2023, Christer Hellström Lund. Thomas Bäck och Robert Johansson. Tur att Gabor inte var kvar här då, hade han inte fått plats. Nej, Gabor har åkt hem. Ja. Ja, absolut. Tackar. Så, ett fyrfalligt leve för lagmedaljörerna. De leve. Leve. Bra, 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 bra! Tack. Bra. Då har vi några
några programpunkter kvar. Vi ska ha lite hederspriser. Därefter så ska då Mike och Lars-Erik avsluta det här. Så vi har lite grann kvar, så håll ut nu in i kaklet. Innan gummibandet går hem till Stockholm, alltså vi ska någonstans. Vi börjar med precisionen, B-vapen. Christer Stenqvist. Per Anders Lander. SPG Persson. Josefin Törnqvist. Jens och Connor. Thomas Dahlberg. Axel Martinsson. Jag får ta Patrik och hämta sitt pris redan. Då har vi Janne Josäter. Då har vi laget där. Segraren Lövsta, Niklas Blomgren, Anders Eklund, Patrik Steffens. FOK, Jo Furborg, Axel Martinsson, Åke Nordin. Lund till Storklubb, Jesper G. Persson, Stefan Berntsson och Karl Larsson. Då har vi fält A, Christer Hellström Lund. Roger Norén, Sandviken. Anders Eriksson Mölndal. Christian Johansson, Linköping. Jag förstår att Runa hämtar sitt pris, hon kom femma. Då har vi Lars Hammarlund, Sandviken. Henrik Arvidsson, Jönköping. Åtta Robert Råsbo hämtar sig pris. Nia Sonny Svensson, FOK. Och Niklas Blomgren Lövsta. Jag har grejer till sådana redan. Ja. Och laget, Sandviken, Gabor Busaki, Lars Hammarlund, Roger Norén. Atlas Kopko, Thomas Hemmelainen, Thomas Bäck, Robert Johansson. Lövsta, Niklas Blomgren, Anders Eklund, Torbjörn Hamre. Har vi Roslagen, Thomas Karlsson, Johan Gustafsson och Kurt Johansson. Varberg har hämtat sitt, har vi Mölndal. SF med Anders Eriksson, Andreas Sjölin och Mikael Wären.
har vi Hakfors Uddeholm, Erik Everbrink, Johan Nilsson och Roland Pettersson. Då lämnar vi över ordet till kretsens ordförande Lars-Erik Bjur. Tack Lars. Vi tänkte passa på och göra ett hedrande över två ungdomar som har gjort heroiska insatser. Vi hade en incident häromdagen som krävde medicinsk support. Och deras rådiga ingripande vill vi uppmärksamma för kretsen och att ge dem ett diplom. Och det är till Alyssa Jansson och till Theo Lundgren. Fram, och det här förslaget kom från Lars T. Andersson. Vi känner honom allihopa. Han tittar gärna på hur många deltagare är det. Och han har också funnit vilken förening som har det största antalet deltagare vid året SM. Idag. Vad tror ni, vilken förening tror ni är det? Nej, det var det inte. Salem? Nej. Lunds BK? Lunds BK? Nej. Många trodde det var Mölndal. Men det var det inte heller. Nej, FK Borås. Med det här så hoppas vi nu att vi instiftar en ny tradition. Att vi uppmärksammar den största föreningen vid kommande SM. Så vi skickar det här med till Malmö nästa år också. Varsågod. Stort grattis. Då? 84 starter hade FK Borås, 81 hade Lund. Min egen förening i Mölndal kom på en hedrande fjärdeplats, men väldigt många färre starter. Då lämnar vi över ordet till Mike Winnerstig igen från förbundet. Varsågod. Det är så här då att förbundet är ingenting utan sina föreningar och kretsar, men föreningar och andra sidan är ju ingenting utan sina medlemmar. Och det är de som ytterst gör såna här stora tävlingar. Jag vet inte hur många funktionärer ni har haft under den här tävlingen, Lars-Erik, men det är ett par hundra. 250. 250, jag hade gissat på det, någonting sånt. Det vill vi då naturligtvis uppmärksamma som förbund alltihopa. Utan den ideella kraft som förbundet har hade vi inte varit i förbundet idag. Jag kan bara säga då att vi nu de sista 20 åren ungefär har ökat vårt medlemsantal med närmare, Nils Anders, 10 000 personer totalt, om man räknar in alla. Någonting kom. Ja. Det här är väldigt ovanligt i den ideella sektorn idag. Jag menar, vi är nu hälften så stora som Svenska ishockeyförbundet. Ishockeyförbundet har alltså miljardbudget, precis som fotbollsförbundet. Det har inte vi. Men vi är nästan, alltså vi är ungefär hälften av den storleken som ishockeyförbundet har. Ishockey är ju en lite större sport än nationellt pistolskytte, som ni vet, rent generellt. Och det här gör att vi ser väldigt ljus på framtiden. Vi får fler nya medlemmar varje år. Vi tappar en del, men vi rekryterar ännu fler, så att det är plus saldo hela tiden där. Och till den här tävlingen då så vill vi naturligtvis tacka alla här som har hjälpt till, alla funktionärer. Men vi vill särskilt tacka några som har gjort extra mycket. Och då har vi möjlighet att göra det genom att dela ut förbundets så kallade hedersplaketter. Och sen även standard till föreningarna som har tillbaka det här. Men vi ska börja med de individuella plaketterna. Och så kommer att vi tar bronsen först. Vi tar bronsmedaljerna på medaljerna först. Och då har vi... Ja. Just. Som ett första tecken då ger vi vår förbunds hedersplakett i brons till Senita Bjur. Som har jobbat med en massa saker internt här på tävlingen. Var har vi Senita? Hon jobbar vidare.
Sen har vi Robert Antonsson, tävlingsansvarig här på brons till även Bertil Kärnefelt som har jobbat i organisationskommittén. Var är Bertil? Ingen Bertil? Nej, de gör det. Vidare Ulf Mårtensson, banläggare Fält. Han kanske är kvar på fältet, han vet inte. Han får riva bollen. Ja, central roll idag som måste funka på alla tävlingar, nämligen IT, har sköts av Jonas Pilhedeman. Det är Jonas här. Han är på semester. Ja. Vidare då en viktig del av organisationen här, nämligen transporter och annat, Benny Jensen. Det här tyder på att de här fortfarande jobbar, skulle jag påstå. Det säger en del om det ideella arbetet. Och slutligen då. Ja, mera IT-fokus här. Björn Lundberg. FOK. Han jobbar. Då går vi vidare till förbundets hedersmedaljer i silver. Och den går glädje, den första dagen går glädje, jag tar de här helt slumpmässigt nu ska jag säga. Den första dagen går glädjande nog till min företrädare som styrelseordförande, nämligen Birgitta Rundberg. Men det vet jag med säkerhet att hon inte är här. Hon är på semester, så hon jobbar inte med andra. Nej, bra. Då får hon den i efterhand av dig också. Väldigt viktig roll som ganska få människor kan ha, men det är alltid andra rollen, någon som jobbar med allt möjligt. Kenneth Åberg nämen. Var är Kenneth? Där är det. Plakett. Han är på banan. Han är men där har vi någon, här har vi någon i alla fall som jag känner tämligen väl, eftersom han satt i vår förbundsstyrelse i många år och här på banan har hjälpt till med allt möjligt, inte minst i sekretariatet, och som yttrade sig alldeles nyss, nämligen Lars T. Andersson. Och en central kraft här på GPS och i stort ämnet, Lars Lundberg. Och slutligen, silvermedalj, silverplakett menar jag, till tävlingsgeneralen, Lars-Erik Gur. Även om jag inte har varit här så länge, Lars-Erik, så har jag bara hört bra saker om banan. Allt har flutit på som det verkar, folk är glada och nöjda, ingen gnäller, väldigt bra tecken allting. Och det här har jag hört sedan jag kom i morse. Det är typiskt Göteborg. Ja, så, inte bara Göteborg här, men... Ja, jättebra jobbat i alla fall. Vi ska tacka då också föreningarna som har varit med här. Har man en föreningslokal i TV-tal som såna här små standard på... i något hörn någonstans, och vi vill då för Milstam-matchen i början på veckan tacka Öckerö skytteförening, I guess. Det är Lars Eriksson. Det är en lång tid.
Per som har haft huvudansvaret för SM1 och genomfört allting. Vad jag förstår så var den första av de här den som också hade hand om framförallt då fältdelen Mölndals skyddsföreningen. Har vi någon från Mölndal här? Hur som helst är det, tack för att vi ställer den på hyllan. Ja, det. Och föreningen som har hand om den här banan, som är extremt fin, ska vi också hedra, nämligen GPSSK och ordföranden, om han finns här, Peter Jansson. Slutligen då, tävlingsgeneralens egen förening har ju stått för mycket här, även för SM-et i sådant. Och nu ska vi se, nu har vi två precis likadana standard, så att då får du det med. Okej, varsågod, tack så mycket. Det som är roligt med det här jobbet som styrelseordförande är att man får ge tack och erkänsla till folk som har jobbat väldigt mycket. Det är väldigt kul att se det. Men nu ska jag avsluta här, inte med att prata med mig själv, utan lämna ordet till Lars-Erik. Varsågod. Tack så mycket. Vi vill från organisationen och organisationskommittén framföra vårt underbara tack för att ni har varit här idag. Förgyllt våran tillvaro. Se till att vi har haft underbara tävlingar. Det har varit sportmannamässiga förutsättningar. Vi har haft väder förutsättningar på olika sätt. Vi började med att vi hade två dagar med storm. Ni kommer ihåg, det regnade horisontellt då. Men vi klarade ganska bra. Vi har haft de här sista dygnen med regn på nätterna, vått i markerna. Men ni har varit glada och uppträtt på ett fantastiskt strålande sätt då. Man kan tro att alla är göteborgare. Och vi vill framföra vårt underbara tack. Vi vill också skicka med en hälsning att vi ses nästa år i Malmö. Det går nästa års SM. Och på vägen hem nu, kör försiktigt och ta väl hand om er, så syns vi om ett år. Tack så mycket. Jag ska vara där uppe från och med nyss. Hon ska bara komma till dit upp. Kan man lämna ut det? Och missa inte att landslagsuttagningen är landslaget.